många frågor och svar om din bostad. Hur ser tapeterna ut i din hall? I hallen har jag vita tapeter med ljusblåa blommor. Lyssna noga och träna uttal. Bor ni i villa? Ja, vi har nyligen flyttat in i vår villa. Var bor du? Jag bor på Noaksgatan 14. Hur stor är din lägenhet? Den är på 67 kvadratmeter. Har du balkong? Ja, jag har en liten balkong. Lyssna noga och träna uttal. Behöver ditt kök renoveras? Nej, det är nyrenoverat. Hur länge har du bott i din tvåa? Det är 10 år nu. Har ni badkar i badrummet? Nej, vi har bara en dusch. Hur många sovrum har ni? Vi har 2 små sovrum och 1 stort. Har ni egen tvättmaskin i badrummet? Nej, vi använder tvättstugan i källaren. Lyssna noga och träna uttal. Är det högt i tak i er villa? Ja, vi bor i en gammal villa så det är nästan 4 meter högt. Trivs ni i er lägenhet? Ja, den passar oss perfekt. Hur mycket betalar du i hyra? Jag betalar 5360 kronor i månaden. Har du fönster mot gården? Nej, mina fönster är mot skogen. Visst är det jobbigt att skotta snö på vintern? Det behöver inte vi göra, för vi bor i lägenhet. Jag älskar att dricka morgonkaffe på balkongen. Det här var ingen fråga, det är bara ett påstående, utropstecken. Jag dricker mitt kvällste på min balkong. Tycker du om att pyssla i trädgården? Ja, jag älskar att pyssla med både grönsaker och blommor. Har ni altan? Nej, men jag drömmer om ett radhus med altan. Har ni stor trädgård? Nej, den är bara ungefär 500 kvadratmeter.